een micro. Hold on, and then we'll swap. Kan we leggen het med? Här kan. Ser du här bakom Bosvall? I containern, där inne står en motorcykel med två platser på. Den nice. Tar vi sen. Du får köra. Du tar vägen, ja. Jag kör och så kommer jag fram och så hoppar du på. Jag kommer stanna mellan konerna här, precis här. Yeah. 5 sekunder. Är du med? Står där framme nu. Ja, sniper, det kommer folk igen. Hoppa på. Så tar han den! Nej. Nej, jag har den, jag har den, jag har den. Det är jagade män. Kan man dra igenom här? Det kunde man. Det här då? Ja. Men det är ju inte hunnit rotera nu. Ja då! Vilken jävla getaway! Fan vad svajt. Svagt spel! Aj! Det gör inget. Aj. Det gör inget. I got this. Åh jävlar! You got nothing. Det är lugnt. Hoppar du av? Jag död. Nej, jag dog. Jaha. Jävlar träff. Du duckar inte när du får mig nog. Nej. Eller just det, det var du som skulle ducka för du kör. Vad var det BF vi körde? Hade jag satt på motorcykelspelet då? Nej, jag fick en kill! Det är väl till drive-by nu. Nu är de sura dock. Aj. Det är lugnt, Osvald. Aj! Ja, nu ska jag testa snipern på det stället där bevisen. Aj! Vad hände? Jag vet inte, du står på speedpacken och du var med. Och så blir jag knivad. Var fan kom han ifrån då? Vad gör du, Stoffe? Det är ju någon som täcker mig när jag sniper. Nej! Nu kan jag inte spåna på någonting. De är överallt där nere på gatan alltså. Nu kommer de rushans typ 4-5 pers upp för trappan mot klanten. Jag spånar på dig. Eller vart spånade du? Jag har spånat här bak. Där bak. Fast inget annat att spåna på. Paketet. Nu försvann drop-offen där uppe. Varför gjorde den det? Varför sätter inte skotten sig? Men som tur är så hade jag lagt en granat. Roxer, boxer. Jag spånar på dig, Osvald. Vart är du? Jag är sniper. Fan, där! Vägrar dö. Nu. Slack jacket, sir. Vad är en flakjacket, vet du det? Bombjacka. Antiexplosion då eller? Ja.
Ja, då borde jag inte ta det i och för sig. Nu ska jag fan se. Jag ska ta mig upp i den byggnaden. Är du med nu, Osvald? Nej, jag är bak. Oh shit. Nej! Han fick den på millisekunden. Jag trodde att han skulle vara så bög. Förvänta nya 40-sek. Och här kommer Batman, jag jävlar. Jag håller på att jaga den här jäveln. Ja, jag är död. Ja, in med sniper nu. Kill in action. Va? Jaha, åh herregud. Kan man dö ut explosionen eller? Japp, tydligen kan man det. Explosionen som springer upp bilen dog jag av. Måste det vart. Jag spånar på dig. Är det någon av paketet nu? Jag har det, tror jag. Du har det, vi ska upp i skyskraparna. Har jag det? Nej. Paket springer neråt gatan åt fel håll. Han tar fordonet. Jag ska testa min route om den hade gått. Jag ska låtsas att jag har paketet. Han är framme vid skyskrapan. Oj vad det står folk där uppe och täcker. Hit bort skulle du gått, Rosvall. Jävla vad sniperspots, typ 7 kärskull har jag. Asså? Ja. Fast det ser ut som ziplines som är här. Det är såna här som är här hela tiden. Asså? Ja, det ser ut som det. Vänta, har jag paketet nu? Ja, det har jag. Jag är på väg upp till dig. Bra. Ja, det är en kille som skjuter efter mig, för fan. Ja, de zipline som verkar alltid vara så ut som. Jag spånar på dig nu. Lägg dig i jäveln! Ja, det var fan. Två i trappan, två i trappan, tre i trappan. Jag har instadoms ord, jag tror det. Jag satt han hur jävla hårt som helst, han bara vägrade att dö. Och inga ja, jävla fordon här. Jag tror inte att jag ska köra zipline i alla fall. Vad är survivalist för någonting? Det är en sprutor du kan ge dig själv om du inte dör av obvious reason, typ headshots och explosioner och sånt. Jag sa sig själv för Rasanna, I like it. Teamwork at its best. Ja. Paketet ligger på taket igen. Kommer du med mig upp till Rosvall? Ja, vi är det på den? Nej, nej det är på taket här. Kommer dit. Jag är på väg dit. Det är något podcast som täcker det verkar som.
Den här byggnaden måste det vara. Fan, finns det ingen hiss att ta för? Det finns det. Ja, men de är stängda. Kan jag få en jävla hiss eller? Varför kom hiss? Han bonsotar mig i mitt högerben. Fan, är det möjligt? Jag hinner nog inte upp. God damn it, we lost one! Fuck, jag sätter ingen någonstans. Han har sett det här. Men de... Alltså det här är helt sjukt. Folk ligger döda på golvet, sen så bara börjar de leva rätt som det är. Ja, det var en jävla nisse. Han kan ha haft den där sprutan till resten av sig själv. Du vet inte det. Ja, nu står de och spammar granater där. I got one pin. Man's dropped. One of us is hit. This guy's not going anywhere. I got this guy. I'm okay. Come on, get up. I'm back. Jag hoppar ut med lootarna. Satte en sniper. Det är clear. Jag drar en luring, Rosvall. Ett tog paket hoppar ut genom fönstret. Jag går upp i en annan byggnad nu istället. Vad är på andra taket? Det är en sniper. Han står på höger sidan. Riktigt drop-offer nu eller? Nej, det har varit samma drop-offer hela tiden. Fan, har vi försökt komma upp och häva taket hela tiden? För att vi ska sitta in över. Lugnt, Zeps fixar biffen. Inga problem. Fan vad fint. 4K score till er.